Greta heter jag, jobbar här på Newhouse som ligger på Drageborgstorg 6. Trender som jag håller mig till i höst är främst det klassiska som en grovstuckad tröja i jordnära färger med tillsammans en vit vanlig skjorta, snygg scarf. Eller som jag har på mig idag, en cape med skjorta under, ett par vanliga svarta byxor. Och ja, men håller det ganska enkelt. Ja, mitt bästa tips för att pimpa upp sin höstlook är väl främst att om man kör en sån här klassisk look med enkla färger, att köra en mönstrad sidenscarf som verkligen talar för sig själv. Likaså en väska som är klassisk men otroligt snygg. Det är ett exempel på det. Likaså här, en annan typ. Kör rosa istället, vit skjorta, grönt bakom där i kofta. Det blir himla snyggt. Det du måste ha i din garderob inför hösten är absolut en snygg ullkappa. Den här till exempel, Paleton, är en av våra modeller som är återkommande. Den är i 75% ull, 5% kashmir och 20% polyamid. En perfekt vinterkappa, likaså nu till hösten. Vi har den i brun, svart och marinblå. Sen tycker jag även att det är perfekt att ha en lite grövre kofta med en blus som både går att styla ner och styla upp liksom, beroende på vad du har till. Ett par jeans så är det ganska vardagligt och en kostymbyxa så är det lite fest.